Varmt välkommen till Folkkyrkan den här uppståndelsesöndagen. Fantastiskt att se er allesammans. Välkomna ni som är här i Folkkyrkan på plats idag, men även till er som tittar hemifrån eller var du än må vara. Vi ska ha en helt fantastisk gudstjänst här idag och verkligen fira att Jesus, han dog för vår skull, men han lever igen och han sitter på tronen. Så vi ska börja med bara lovsjunga tillsammans och sjunga ut till vår frälsare och befriare. Ni får jättegärna vara med och stå upp för ni som kan och vill. Ni från evighet.
Jättevälkommen hit idag. Du som är här och du som är med hemma. Härligt att få fira den här påskdagen tillsammans. Det är liksom uppståndelsen vi firar idag. Det är största faktiskt inom det vi tror på. Inom den kristna tron så är det som en VM-final idag. Det är liksom det bästa man kan vara med på. Ja, så du är jättevälkommen. Varsågod och sitt ner en liten stund. Ska snart få stå upp igen och vara med. Jaha, hörni, idag då så händer det en hel del, höll jag på att säga. Vi ska ju fortsätta här med gudstjänsten. Vi ska lovsjunga lite till och det blir predikan. Och vi kommer att be tillsammans på slutet. Och efter gudstjänsten idag så är det after church. Jättegärna att du får gå ner i kaféet. Det är lite så här, lite gratänger idag och lite sallad och lite bröd och dryck och kaffe och en liten kaka. Så välkommen ner, det kostar 25 kronor. Så jättegärna kom med ner och ät och bara ha gemenskap tillsammans med oss där. Sen i veckan som kommer så händer det lite saker med här i folkkyrkan. Vi Norrboden har öppet vår second hand butik och de jobbar på allt vad de kan och säljer saker och det är öppet på tisdag och på lördag. Och på onsdag har vi alfakurs igen. Det vi har några gånger kvar. Sen har vi gjort vårens alfakurs. Men fantastiskt, vi har tre gånger kvar. Och vi kör ända in i kaklet. Så är det bara. Och siktar ju, så ni vet, vi siktar ju på en ny alfakurs till hösten då. Så var med i det redan nu. Vi har också bön på onsdag och på fredag så är det ungdomar, barn som samlas, mellanstadie och högstadie, Life Light och Life samlas nästa helg. På nästa söndag däremot, nu får ni väl vakna här så ni hör vad jag säger. För nästa söndag är det gudstjänst klockan 18. Ja, så ni är med. För då kommer pastor Jun hit. Han är från Kina från början och predikar Guds ord och han har varit med om enorma saker i sitt liv också. Sånt som vi kanske inte ens kan tänka oss och förstå, vi som ändå på många sätt bor i trygga Sverige. Men han kommer hit och det blir en helt fantastisk gudstjänst. Så klockan 18 nästa söndag, det får du sätta in i kalendern och så får du se till att vara med här då, för det blir superbra verkligen. Så du är jättevälkommen på allt det. Om en liten stund ska vi ta upp en gåva här. Och när vi tar upp gåvor så säger vi, det är alltid frivilligt att ge. Det är frivilligt att ge. Men vet du, nu ska du få höra en berättelse om en kvinna. Och hon är ekonomichef. Så hon är van att hålla i pengarna, om man säger så. Men hon hade fått ett fästingbett här i Sverige. Är det. Och sen fick hon borrelia. Och av borrelian så fick hon lite sviter efteråt, lite men och så. Så hon skickade in till sitt försäkringsbolag att hon ville ha ersättning för de menen. Men så fick hon tillbaka att det avslogs, hon fick inga pengar. Så ekonomichefen var på lite dåligt humör, så i alla fall. Men hon fick ingen ersättning och hon åkte, det gick några dagar. Så var hon ute och körde. Och då så när hon var ute och körde så träffade hon på en annan kvinna som hade fått motorstopp. Och den här kvinnan, hon behövde då hjälp att starta sin bil. Och då liksom, ja men jag har ju såna här startkablar och nu ska vi koppla batterierna och hela den biten som jag inte fattar. Men hon fattade, trodde hon. Fast det gjorde hon inte för hon pajade sitt eget batteri i sin egen bil när hon skulle hjälpa någon annan. Så ännu surare blev hon och tänkte att nu har jag, först får jag ingen inkomst från försäkringsbolaget och nu när jag ville vara lite generös och hjälpa någon annan, då gick det bara dåligt. Så det är inte lönt att vara hjälpsam, tänkte hon. Jag fick ingenting för det, så med typisk oss människor. Ja, men hon fick ju köra vidare och det kom någon annan. Hon fick ju komma hem liksom. Så hon kom hem till slut efter hjälp. Sen gick det en liten tid så ramlade ner ett brev så här i brevlådan. Och hon hade fått köpa ett nytt batteri till sin bil och var lite tyckte att det var kass
för att hon hade försökt hjälpa någon annan. Men så kommer det ett brev. Och då är det från försäkringsbolaget. Och så säger de att de bad om ursäkt för att de hade tagit ett felbeslut. Och nu skulle hon få ersättning i alla fall. Och då var det en ersättning som täckte batterikostnaden plus lite till. Och då blev hon så... Då hon var troende. Så då började hon fundera, Gud, försöker du säga mig någonting här? Att jag kanske skulle varit mer generös. Att jag kanske inte skulle blivit den där sura, lite bittra typen. Utan jag skulle ju kanske mer tänkt att nu ger jag av glädje. Och kan jag hjälpa någon annan så gör jag det. Oavsett vad jag får idag eller imorgon eller någon annan dag. Så poängen är liksom, det står så här, den som ser... Sparsamt ska skörda sparsamt. Och den som sår rikligt ska skörda rikligt. Och vi vet att när vi sår så ska vi få skörda. Så var jättegärna med och ha det här generösa hjärtat. Att vi hjälper varandra. Vi uppmuntrar varandra. Vi stöttar varandra. Så, ett generöst hjärta är det vi gör. Så var jättegärna med. Det går att ge via Swish. Det går att ge kontant när man går ut härifrån. Och vi ska lovsjunga tillsammans med Malvina och Annika och Rebecka här. Så när du har varit med så bara var med och stå upp så lovsjunger vi mer. Jesus, vi och för mig du.
Tack Jesus att vi får vara nära dig idag. Tack att du är här mitt ibland oss Gud. Och tack att du talar idag genom både sång och predikan och bön och allt vi gör här Jesus. Tack att du är intresserad av oss, att du bryr dig och att du vill möta var och en av oss på ett personligt sätt idag Herre. Tack Gud för din uppståndelse. Tack Jesus att du lever och att du är verksam i full kraft och sitter på tronen idag Herre. Tack Herre att du är här. Nu. Amen. Varsågod och sitt ner. Ska vi gå in i predikan här idag. Och som jag sa innan så idag när det är påskdagen. Den dagen, den tredje dagen när Jesus uppstår. På tredje dagen. Så är det som en VM-final. Eller som en Nobelmiddag. Eller det är liksom sån, det är som det finaste, det bästa, det kraftfullaste man kan tänka sig. Och det är liksom en wow-faktor. Så att jag tycker att vi ska vara riktigt glada och stolta och tacksamma över påsken. Och att vi kan fira det år efter år efter år. Och uppståndelsen. Så kommer jag att predika om idag. Ingen stor överraskning. Men det är så här att tänk att utan uppståndelsen så är det ändå så att allt det vi tror på hade fallit platt till marken. För det är tack vare uppståndelsen att Jesus uppstod från döden och att han lever och är verksam idag. Att han kan vara här hos oss just nu. Tack vare uppståndelsen. Så är det kraft i den tro vi har. Så finns det makt i det vi tror på. Tack vare det finns det möjligheter och vägen är öppen till Fadern. Genom Jesus. Så det vill jag bara dela med dig idag. Och för de första kristna som levde på Jesu tid. För de första århundraden så är ju uppståndelsen avgörande. Det är ju faktiskt det som gör att de kunde verkligen tro på det att Jesus hade sagt att han var Messias, att han var Guds son och att han skulle komma med ett nytt rike. Det kunde de inte fatta från början, men genom uppståndelsen från döden så var det det som allt Jesus hade sagt, det gick i uppfyllelse. Och idag så kan vi titta tillbaka och så har vi Bibeln och vi har Matteus, vi har Markus, vi har Lukas och vi har Johannes evangelium och där kan vi bara läsa om Jesu liv och vi kan se. Men det häftiga är att tänka till exempel Johannes var med. Vi läser om det idag och vi tror på det, men han var faktiskt med och han har alltså när man börjar tänka han var med. Och han har skrivit om det. Och då blir det, när man då läser och tänker, men Johannes du stod där, du såg detta, du hörde detta, du var med. Det är ett ögonvittne. Och om man tänker i dagens termer i en rättegång, alltså ett ögonvittne som liksom kommer med en sanning, har hög trovärdighet, kan liksom avgöra ett fall idag. Och tänk att vi kan läsa i Bibeln om flera stycken som var ögonvittnen. Och Johannes var en av dem. Sen vet vi att de andra evangelierna också visar på vad som hände. För utan uppståndelsen så hade ju Jesus varit som en annan judisk rabbi. Eller en som ville säga att han var Messias eller en profet eller en som predikade bra eller till och med gjorde under. Men utan uppståndelsen så skulle det inte kunna vara Guds egen son. Guds egen son som faktiskt kom till jorden för din och min skull men som uppstod igen. Så de som följde Jesus, lärjungarna, de var helt vanliga människor som du och jag. Och tänk att de gick med Jesus i 3 år. Och de fick uppleva mycket med Jesus. Och de fick se det, de fick höra det, de fick vara på plats. Men de hade också tvivel och tvekan ibland. De hade också funderingar ibland. Och faktum var att när Jesus dog på korset, som vi idag liksom vet, vi kan ju fira det idag.
För att vi vet vad som väntar. Vi har svaret. Vi vet att oj, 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 på påskdagen liksom det uppstod Jesus igen. Så vi, idag firar vi korset. Och vi är tacksamma och vi vet att det finns kraft i korset. Men när de upplevde det för första gången på plats, så för dem så var det mörker och död. För dem så var det något fruktansvärt de gick igenom. Och då kan man förstå att de väntade sig inte det där. För jag kallar det predikan idag den oväntade uppståndelsen. För de tänkte att när Jesus dog så var han död. För så brukar det oftast vara när människor dör. Normalt så, eller hur? Så de tänkte det att nej, nu är han död. Och därför blev det en oväntad uppståndelse. Och faktum är att det är ju Jesus och ingen annan som har besegrat allt mörker. Det är Jesus och ingen annan som har tagit all sjukdom. Det är bara Jesus som har tagit all skam och all skuld och alla svårigheter och alla bördor. Och lärjungarna, ja, de var med när Jesus dog, en del av dem. Johannes var där, han stod vid korset. Det var inte så att de stod vid graven och förväntade sig att Jesus skulle uppstå. De stod inte där och räknade ner 10, 9, 8. Liksom räknade ner att i gryningen då kommer uppståndelsen eller när det nu sker. Va? Det var inte så. Utan de hade ju en ganska tuff helg i påskhelgen. Och vi ska läsa, tänker jag, Johannes evangelium 20. Och då är det från vers 1, och där står det så här: tidigt den första veckodagen, medan det ännu var mörkt, kom Maria Magdalena ut till graven. Och hon fick se att stenen var borta från graven. Hon sprang därifrån och kom till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade, och sa till dem: de har tagit bort Herren från graven och vi vet inte var de har lagt honom. Då rusade Petrus och den andra lärjungen ut mot graven. Båda sprang på samma gång, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men han gick inte in. Strax efter honom kom Simon Petrus. Han gick in i graven och såg också linnebindlarna ligga där och duken som hade täckt huvudet. Den låg inte tillsammans med bindlarna utan hopvikt på ett ställe för sig. Då gick även den andra lärjungen in, som är Johannes då. Han som hade kommit först till graven. Och han såg och trodde. Tidigare hade de nämligen inte förstått skriftens ord att han måste uppstå från de döda. Därefter gick lärjungarna hem igen. Men Maria stod utanför graven och grät. När hon gråtande lutade sig in i graven fick hon se två änglar i vita kläder sitta där. Jesu kropp hade legat. Den ene vid huvudänden och den andra vid fotänden. Och de frågade henne: kvinna, varför gråter du? Hon svarade: de har tagit min herre och jag vet inte var de lagt honom. Och när hon sagt det vände hon sig om och såg Jesus stå där. Men hon förstod inte att det var han. Och Jesus frågade henne: kvinna, varför gråter du? Vem söker du? Hon trodde att det var trädgårdsmästaren och sa till honom: herre, om det är du som har burit bort honom, så säg var du har lagt honom så att jag kan hämta honom. Jesus sa till henne: Maria. Och då vände hon sig om och sa till honom på hebreiska: rabuni, det betyder lärare. Så nu har vi läst hela den här biten ifrån Johannes evangelium. Johannes som faktiskt var på plats. Han var på plats vid korset och nu är han på plats och får se den tomma graven också. Han förväntade sig inte det. Han förväntade sig att Jesus skulle, de andra lärjungarna med, de förväntade sig att Jesus skulle bli en kung på jorden. De förväntade sig ett politiskt ledarskap, ett rike på jorden. För de hade inte fattat det här att han på riktigt, riktigt, riktigt är Guds son och att han talade om ett himmelskt rike. Att han talade om ett rike av tro, av kraft. Och så var det ju, varför de hade levt i den verkligheten. För det står så att de hade följt Jesus. Och de hade sett alla under och tecken. Och de hade sett många människor som började följa Jesus.
efter Lazarus till exempel, när Lazarus hade blivit uppväckt från de döda, då var det massor av människor som började gå och följa Jesus och lyssna till Jesus. Men det fanns ju också fiender, spanare som låg ute och som var faktiskt rädda att Jesus skulle utropas till någon slags kung. Så det var en rätt spänd stämning inför påsken. Och jag vet, ni har hört det här innan, men så var det ju på torsdagen samlades de och åt den sista måltiden tillsammans. Sen blev Jesus tillfångatagen, fängslad, och han blev torterad och han blev uppspikad på korset. Långfredagen så ger han sitt liv. Faktiskt. Han ger sitt liv för varje människa. Sen blir det tyst och mörkt och tomt. Långfredag till påskafton, som vi säger på lördagen då. Det är mörkt, det är tomt och det är tyst. Och lärjungarna skingras allt eftersom. Men så kommer då påsk. Dagen på tredje dagen när Jesus ska uppstå. Och innan dess så har ju Johannes, han har sett det. Han har sett hur Jesus dog. Och nu, liksom, det finns dokumenterat. Men de hade ju till och med tagit hand om Jesu kropp och lagt den i graven. Det var ju Nikodemus och Josef från Arimatea. De hade tagit hand om kroppen, de hade balsamerat den, de hade lagt om lindlarna, de här lindorna. Allt som man skulle göra. Helt täckt. In i graven med en stor tung sten framför graven. Vakter utanför så att ingenting skulle kunna hända. Ändå på påskdagen när Maria kommer dit så är stenen borta. Den är den är bredvid. Och man kan gå in i graven och graven är tom. Och hon, i det mänskliga så reagerar man som att någon har varit här och tagit kroppen. Och det är det, hon blir ju förtvivlad och hon springer till Johannes och Petrus och någon har tagit kroppen. Nu har vi inte ens en plats att gå till, vi har inte en grav längre, ni vet. Vi har ingenstans att sörja ens. Nu har de till och med tagit kroppen. Men Josef och Petrus springer ju dit. Den här förväntan som de hade haft. De hade haft en förväntan på att Jesus skulle upprätta ett rike. De hade följt Jesus. De hade lagt ner sina liv. De hade gått med honom. Och nu tänkte de, nu är vi berövade på den förväntan vi hade. Nu har de till och med stulit kroppen. Vad blev det av det här? Bortkastad tid bara. Kanske är det så att ibland så hamnar vi i livet där vi tänker med att nu har vi investerat i detta, nu har vi gjort detta, nu har vi satsat på detta. Vi har förväntat oss någonting och så känns det som att man blir berövad på en förväntan för att någonting händer. Och det kan vara i stort och det kan vara i smått. Men vad hela påsken visar, det är att även om det ser mörkt ut så är det inte kört. Även om det ser ut som alla världens motgångar är emot dig, så när man har Jesus är det inte kört i alla fall. För det kommer en påskdag, det kommer den tredje dagen när kraften bryter igenom och när segern vinns, så när man liksom känner att nu är jag på andra sidan. Vi var i Egypten för många år sedan. Jag tror jag berättat detta någon gång. Så åkte vi i taxi där. Och vi hade varit och ätit mat. Och vi hade varit och gått och handlat lite. Så skulle vi ta taxi tillbaka till hotellet. Och vi hoppar in i taxin och betalar det där priset som man betalar. Och sen så var det liksom en liten minibuss. Så det var många som hoppade in och det var fler turister. Och sen stannar de och så går några turister av. Och så stannar de och så går några turister av. Och det hoppar på en tant med en höna. Och lite andra egyptier, liksom lokalbefolkning, hoppar på sig. Och sen så till slut så inser Christian att vi är själv kvar av alla turister här nu. Och de pratar inte engelska med oss längre, utan nu pratar de bara arabiska. Så vi fattar ingenting. Och det blir liksom, man kan känna på stämningen. Vi förstår inte språket, men man kan känna på stämningen att nu är det någonting som inte känns riktigt bra längre. För det är liksom alla kacklar i mun på varandra, till och med hönan. Och sen blir det knäpptyst och så stannar de och så hoppar alla av.
Och där sitter jag och Christian. Och vi hade liksom, vi hade bara en förväntan på att komma till vårt hotell. Så. Men nu sitter vi någonstans ute i en liten stad bland lokalbefolkningen. Och vi hittar inte här och vi kan inte språket. Och vi har betalat. Och vad de var ute efter var ju att pressa oss på pengar i det läget. Självklart dumma turister så. Som första gången är utomlands nästan. Så då liksom, de börjar ju då förhandla med Christian. För jag satt och tittade ut genom fönsterrutan hela tiden. Så de fick börja förhandla med Christian. Så. Och han vägrar ju ge sig som den ekonom. Han är, alltså, jag, och jag bara, kan du inte bara betala Christian? De pengarna är ingenting för oss. Han bara, nej. Det ska jag inte göra, säger han, för de ska köra oss till hotellet. För det, har vi, det är det vi har beställt och det är det. Ja, det, till slut så fick faktiskt Christian rätt. Och det var ju tur att det var han som förhandlade. För jag hade gett mig direkt, liksom, jag hade bara betalat och ta mig härifrån. Men vi kom till hotellet till slut, efter många om och men. Men ett tag där så kändes det som att all förväntan var borta på att jag ens skulle komma hem till Sverige igen. Jag tänkte nu för jag sitter här och matar hönor istället. Ja, och det där var ju en rolig grej va? Nu i efterhand. Men visst är det så i livet att vi kan bli berövade på förväntan. Men tack och lov, korset var inte förgäves. Det Jesus gjorde för dig och mig, det var inte förgäves. För de får faktiskt så småningom en helt ny förväntan. Det tycker jag är häftigt. För nu är det söndag morgon och idag är det söndag. Och de vaknar, jag vet inte om de har sovit på natten, Johannes och Petrus och Maria och de andra. Men i alla fall så kommer de upp på morgonen. Och Maria kommer, som jag sa innan, till Petrus och Johannes. Och hon är så ledsen för att kroppen är borta. Så Petrus och Johannes springer dit. Så är det ju jätteroligt att Johannes skriver att de startar samtidigt men att han vinner. Så han tyckte nog att det var viktigt att han kom fram till graven först i alla fall. För det har han ju skrivit. Och så står det också att Johannes stannar utanför och så tittar han in. Så kommer Petrus efter, badum, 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 rakt in i graven. För som var ju Petrus med liksom, nej, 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 han var ju handlingens man. Så det är han som går först in i graven. Och de ser att här är ingen, Jesus är inte här. Det är tomt. De ser att, men de liksom, de fattar inte, vad är det som har hänt? Har någon stulit kroppen? Men linnebindlarna, det ligger ju där. Och de här dukarna är fint ihopvikta där. Det ser inte ut som om någon bara har varit där och gjort ett brott och det är rörigt. Utan det är snyggt och prydligt. Men Jesus är borta. När Johannes är där inne, då står det att då ser han och så tror han. Han såg och han trodde, står det. För nu plötsligt är det någonting som faller på plats. Det faller på plats. Allt det här som Jesus har pratat om. Vad han hade sagt, vad han hade undervisat. Och nu börjar Johannes fatta att jaha, det var det här Jesus har pratat om. Att han skulle uppstå. Och bland annat i Johannes 14 och 9 står det så här. Vad han sagt om fadern var sant. Jesus svarade, så länge jag har varit hos er och du har inte lärt känna mig, Filippus. Den som har sett mig har sett fadern. Hur kan du säga visa oss fadern? Tror du inte att jag är i fadern, att fadern är i mig? Alltså att han verkligen är Guds son, att de är ett. Och att han var sänd av fadern till jorden för din och min skull. Så Johannes blir ju mött på ett fantastiskt sätt. Tänk att få vara med om det. Att komma dit och så bara se och tro. För det är någonting som händer där i den stunden. Sen så har vi Maria då. Maria som faktiskt hade varit den som var där först. Upptäckte att han var borta. Vad hände med Maria egentligen? Jo, hon kom ju till tro genom orden. För hon var ju där och tittade också. Hon till och med såg den uppståndne Jesus. Och börjar prata med honom. Och frågar, är det du, trädgårdsmästaren, som har tagit honom? Alltså hur såg Jesus ut? Jag vet, jag tänker jämt på detta. Hur såg Jesus ut för att hon inte skulle känna igen honom?
Alltså om han ser ut som en trädgårdsmästare, såg han ut, hade han en kratta i näven? Eller, alltså såg han ut som en trädgårdsmästare eller vad var det? Jag vet inte, det ska jag fråga i himlen sen när jag kommer dit ändå. Men i alla fall, hon frågar, är det du som har tappat kroppen? Och så säger han, Maria. Och när han säger Maria, då faller det på plats i hennes hjärta. Och hon tror och hon ser, han lever. Han är inte död längre. Hon säger att det är läraren, mästaren liksom. Han lever. Det kommer liv och det kommer glädje in i hennes liv igen. För Jesus kommer alltid med liv. Alltid med liv. Alltid med hopp. Alltid med ny förväntan, oavsett hur det ser ut. För det står så här i Johannes 1. Det blir mycket Johannes, för han var ju ögonvittnet. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Utan ljuset lyser i mörkret. Jag vill säga det till någon här idag som tycker att du tycker att nu så känns det som att det har varit ett mörker för länge. Och då står det så här att ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. För vad Jesus gjorde genom uppståndelsen var att mörkret blev totalt avväpnat. Alla fiendens makter och krafter blev avväpnade av Jesus. Och det var som jag sa innan, han bar allt. Han vann en seger överallt. För att du och jag idag ska vara fria att tro. För att du och jag idag ska vara fria att kunna välja livet. För att du och jag idag ska kunna vara fria att följa Jesus. Att faktiskt få vårt namn skrivet i livets bok. Att kunna leva i evighet i himlen en dag till och med. Så allt föll på plats. Har du varit med om när allt bara faller på plats ibland? Ibland ramlar kronan ner, så är det. Och ibland känner man bara yes. Så var det när vi fick Emmy och Agnes, och det vet ni. Då var det bara så, allt föll på plats. Då kan man ändå tänka så här, för man är människa. Så tänker man när vi skulle hämta dem på barnhemmet. Då tänkte man ändå, hur kommer det att bli? Kommer det att bli så här att kan jag känna den kärleken till dem? För alltså, det trodde man ju, det ville man ju. Men kommer jag på riktigt känna den kärleken som till ett biologiskt barn? Kommer de att vilja ha mig? Alltså det kan ju vara, även om de var små, men kommer de att vilja ta emot min tröst? Eller hur mycket kommer vi att behöva kämpa för det? Så. Och sen så var det som att den där eftermiddagen när vi hämtade Emmy och Agnes och kom hem till vår lilla lägenhet i Sydafrika. Då var det som att allt föll på plats. Det var som att stoppa ner en peng i en spargris och det bara klingar. Alltså det bara funkade. För de bara var våra. Och det var så. De bara var våra. Och när vi tog dem i famnen så lät de sig tröstas och liksom la armarna om oss och kramade. Och vi gick där och bar dem och vi matade dem och vi somnade dem. Och det var liksom kärlek vid första ögonkastet på riktigt. Och då tänker man, och så mycket älskar man ju, så mycket älskar jag Emmy och Agnes idag. Hon står där och tycker det är lite pinsamt nu. Men så mycket älskar jag ju Emmy och Agnes idag att man vill ju inte se några fel. Och man ser bara liksom det bra. Alltså man vill ju bara hjälpa dem och man älskar dem även när det är jobbiga dagar och ni vet, alltid. Och då tänker jag precis det som händer i frälsningsögonblicket. När Jesus kommer in i mitt hjärta, när jag bjuder in honom och säger Jesus, jag vill tro på dig. Det är lite det som händer, det faller på plats. Livet blir inte perfekt. Det är inte en dans på röda rosor. Problem kommer och problem går. Men det är någonting som bara faller på plats och det bara blir rätt. Och det är det där eviga livet som faller på plats i hjärtat. Den där pusselbiten. Så här är nu lärjungarna. Och de har förstått. Johannes har sett och förstått. Maria har förstått.
Och sen skulle de ju verkligen möta den uppståndne Jesus mer och mer. För grejen var att det var ju så viktigt att de fick se att Jesus var uppstånden. För hade de inte trott det, då skulle ju hela rörelsen stannat av. Allt det Jesus hade kommit för, att liksom församlingen skulle ju börja sen i apostlagärningarna. Liksom det skulle ju predikas vidare och levas ut. Både Guds ord och kärleken och kraften och alltihopa. Och hade inte de fattat att Jesus var uppstånden, så hade ju det, då hade ju läran liksom någonstans dött ut. För då hade inte drivits vidare. Men därför gick Jesus omkring och han visade sig för många människor. Om man läser så kan man säga att han visade sig för jättemånga människor. Och han pratade med dem och han visade dem. Och han gick ju här faktiskt i 40 dagar på jorden efter påsk. Så var uppstånden, men han vandrade omkring och mötte människor. Sen så vet ni att det blev Kristi himmelfärd. Och han sitter på tronen igen i himlen. Samtidigt så vet vi att han sänder den helige ande till oss. Så att vi har kraften och vi har drivet i den helige ande. Därför är den helige ande, bara en liten parentes, men därför är ju den helige ande så viktig också. För att det är ju han som personifierar liksom gudomen, Jesus och Gud här bland oss mitt idag. Att kunna liksom ge kraften och så. Så en ny förväntan fick de, för nu fattade de att han lever. Han lever och det är inte slut. Och Jesus, han kommer med liv i överflöd. Och nu har vi haft lite om Petrus, vi vet om Johannes, vi vet om Maria. Och jag tänkte ta en fjärde person med som får möta Jesus, det var ju fler. Men jag tänkte ta Thomas. Thomas tvivlaren tänkte jag ta. För att han, det är så bra tycker jag. För Thomas och lärjungarna, de var också tillsammans. Men Thomas hade inte varit med och mött Jesus där innan. Så att han hade inte varit med och sett hur Jesus var uppstånden. Och nu berättar de andra lärjungarna, jo men Jesus är uppstånden, han lever. Och Thomas bara, nej det tvivlar jag på. Så, nej det kan jag inte riktigt tro på. Och han kanske fortfarande var besviken. Här, Thomas kanske fortfarande tänkte på de där investerade åren med fel messias. Men då ska vi läsa här tillsammans. Thomas, en av de 12, han som kallades tvillingen, hade inte varit med de andra när Jesus kom. De andra lärjungarna sa nu till honom, vi har sett Herren. Men han svarade dem, om inte jag får se spikhålen i hans händer och sticka mitt finger i spikhålen i min hand i hans sida, så kan jag inte tro. 8 dagar senare var hans lärjungar samlade igen där inne. Och nu var Thomas med dem. Då kom Jesus medan dörrarna var låsta och han stod mitt ibland dem och sa, frid vare med er. Sen sa han till Thomas, kom med ditt finger och se mina händer. Kom med din hand och stick den i min sida. Och tvivla inte, utan tro. Thomas svarade honom, min herre och min Gud. Jesus sa till honom, du tror därför att du har sett mig. Saliga är de som inte har sett mig, men ändå tror. Det här berättas i Johannes, återigen av Johannes. Han är ett ögonvittne igen. Han är med om så mycket, det är så häftigt. Läs Johannes evangelium många gånger om och om igen. Ja. Johannes berättar att här kommer Jesus in genom den låsta dörren. Och så säger han, frid vare med er. Och det är tur ju, för om någon går genom låsta dörrar så kan det, och det är bra om de kommer med frid. Så Jesus kom med frid. Men vad jag tycker är så fantastiskt, det är att Thomas hade uttalat, om jag inte kan få se spikhålen, om jag inte kan, då kan jag inte heller tro. Jag tycker Gud är bara en så kärleksfull och god Gud. Och här kommer Jesus och han tänker, då Thomas, då ska du få se. Så han visar händerna och han visar sidan och han säger, kan du tro nu? Tvivla inte nu Thomas, utan tro nu. Ta det där klivet. Tro. Och jag tycker det är så härligt att hur Jesus möter människor. Om och om igen så möter han människor. Och jag tror inte att Thomas hade ju inte varit ensam om att tvivla. Utan det hade ju de andra hade ju med haft sina funderingar och tankar. Va?
Men det har ingen betydelse, för Jesus vill möta med människor oavsett hur vi tänker, oavsett hur vi känner, oavsett vad vi förväntar oss, oavsett, det har ingen betydelse, för han är den som sitter på tronen och han är den som har makten och kraften, så därför vill han möta med varje person. Tänk som de fick se att Jesus var uppstånden. Och vet att om vi tänker på dig och mig idag, så får vi leva i den verkligheten varje dag. Och idag firar vi det lite extra. Idag predikar vi ut det lite extra. Men vi kan leva i den verkligheten varje dag. Och vi kan tro på den verkligheten varje dag. Och vi kan be utifrån den verkligheten varje dag. Är ni med? Jesus, han talar till dig och till mig idag i det här sammanhanget. För han säger så här. Varje generation, alla som kommer efter. Saliga är de som inte har sett, men ändå tror. Du och jag, vi stod inte vid korset. Du och jag, vi var inte där i den tomma graven då. Men vi tror i alla fall. Vi tror i alla fall, för vi tror för att vi vet. Vi har fått uppleva Jesus. Vi har fått möta Jesus. Och då tror vi. Och vissa saker kan man inte alltid förstå. Man kan inte förklara allt och man kan inte veta allt. Men man tror. Som Jesus sa, men tvivla inte nu i ditt hjärta utan bara tro. Ja, bara tro. Och det är det Johannes vill. Johannes i sitt evangelium skriver så här. Jag vill bara att ni ska tro. Tro att min ögonvittnesskildring är sann. Att Jesus verkligen är den han är. Och ta ett steg vidare och bara tro på honom. Många andra tecken som inte är nedskrivna i denna bok gjorde Jesus inför sina lärjungar. Men dessa har blivit nedskrivna, varför då? För att ni ska tro att Jesus är Messias, att han är Guds son. Och varför mer? Jo, för att ni genom tro ska ha liv i hans namn. Det är därför Johannes skriver allt detta. Det finns ett syfte, det finns ett mål. Att var och en ska tro. Tro på Jesus som Guds son. Tro på Jesus som den uppståndne. Tro att Jesus gjorde allt för dig och mig. Tro att du är älskad av Gud. Tro att du är ett Guds barn. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen. Nej, han sände den för att världen ska bli frälst genom honom. För det finns en räddning och det finns en väg framåt i allt. Petrus fick möta Jesus. Petrus sprang in i graven. Han var lite burdus. Han var impulsiv och han var en handlingens man som ibland tog fel beslut. Men Jesus mötte honom. Johannes, som var den lärjungen som Jesus älskade, som var kanske lite känsligare person, lite mjukare. Han stod utanför och tittade in i graven och vågar jag gå in? Men Jesus mötte honom. Maria, som hade varit på samhällets botten, i ett underläge, utpekad, utskrattad, helt utanför. Men Jesus möter henne. Och så hade vi Thomas som funderade och tänkte och virrade in sig i sina tankar och tvivlade. Och så får Thomas möta Jesus. Och jag tänker att allt detta är för att det ska gå vad som Johannes 10:10 säger. Jag har kommit för att de ska ha liv. Jag har kommit för att ni ska ha liv och liv i överflöd åt var och en som tror. Och det är påskens stora budskap. Så vill du vara med och be med mig nu så ska vi be tillsammans. Och bara bjuda in Jesus i livet. Att, precis som Johannes, jag vill ju bara att ni ska tro. För det här är det bästa som finns. Att bara ta emot Jesus. Att han får vara med i livet. Att man får leva tillsammans. Och att man har ett nytt hopp. En ny förväntan och en ny framtid med Gud. Så vi ska be tillsammans.
Och då så ska vi, så ber jag för oss, får du vara med och be efter. Tack Jesus att du älskar mig. Jag öppnar mitt hjärta och tar emot din kärlek. Tack att du förlåter min synd och ger mig nytt liv. Tack att från och med idag är jag din och du är min. Tack Jesus att ingenting kan skilja mig från din kärlek. Amen. Varsågoda. Och nu i det sista vi gör här i gudstjänsten idag, det är att vi ska be tillsammans. Och be för dig som är här och dig som är med hemifrån online och tittar. Och då vet ni, då tror vi på att Jesus, han kan möta varje behov. Han kan hela varje brist.
Han kan hjälpa dig i din specifika situation. Så precis där du står just nu, så lägger du din situation inför Gud. Ditt bönämne inför Gud. Det du behöver hjälp med. Det kan vara att du behöver kraft. Du behöver kanske ha hälsa för din kropp. Du behöver kanske ha ro och frid i din själ. Eller du behöver hjälp i ett beslut. Du behöver vägledning. Det kan handla om relationer. Det kan handla om vad som helst egentligen. Men vi lägger det inför Gud tillsammans. Och så bara litar vi på. Som Jesus sa, bara tro. Tvivla inte, bara tro. Vi bara tror på en god Gud som hjälper oss i rätt tid. Tack Jesus att vi får lägga varje bönämne inför dig, Herre. Vi lägger dig nu, Herre. Och Gud, du känner varje hjärta och du känner varje person och du känner varje liv, Herre. Så just nu ber vi att du ska gripa in, Herre. Och bara komma med bönesvar, komma med hjälp, Herre. Komma med upprättelse och kraft idag i Jesu namn, Herre. Jag ber om hälsa och läkedom i kroppen. För var och en som upplever smärta och sjukdom i sin kropp, så ber jag om fullständigt hälsa i namnet Jesus. Fullständigt läkande i namnet Jesus, Herre. Vi ber för dem som behöver ta beslut nu, Herre. Att du kommer med en vägledning. Jag ber för var och en som känner en oro och trötthet i sin själ, Gud. Att du kommer med ny kraft, Herre, att du kommer med fräsch tid framöver, att du kommer med hälsa och att du kommer med liv in i själen i Jesu namn, Herre. Och ber för var och en som ber för relationer nu, Gud, att du kommer att upprätta relationer, att du läker relationer som är brutna, Herre, i Jesu namn, Herre. Jag tackar dig att vi ska kunna se på varandra med kärlekens ögon, Herre, med dina ögon, Herre. Vi ber också för var och en som behöver hjälp ekonomiskt just nu, Herre. Gud, Herre, tack att du har lösningar, Herre. Du har vägar igenom allt. Och bara ber att vi ska se de vägarna, Herre. Att du ska visa dem, Herre. Och att du ska kunna göra mirakel också i Jesu namn, Herre. Tack Gud att vi litar på dig, Herre. Och vi tror, Herre, att du vet bäst i allt, Herre. Så Jesus, tack mig för veckan som kommer. Vi lägger den inför dig, Gud. Välsigna veckan i var och ens liv. Och välsigna nästa söndag och gudstjänsten här med. I Jesu namn. Amen. Amen. Nu är ni jättevälkomna ner en trappa ner. Det finns köttfärsgratäng och kasslergratäng. Och lite andra gratänger med pasta och kyckling och mackor och ost och smör och kakor och kaffe. Så ni hör, bara gå ner och ät nu. Och varmt välkomna nästa söndag klockan 18 då.